Året är 1989 och hela Sverige väntar på ett nytt sällskapsspel i tv. Man vet inte vad som är nästa grej, men någonting är i görningen. Och i Göteborgs hamnar finns det en person som heter Gert Eklund som är vd för Folkspel. Som man möter med en person som heter Leif Loget Olsson, 1989. Och Gert säger till Leif Loket Olsson: hallå Loket, du är grym. Vi tänker erbjuda dig att få bli programledare för Bingo Lotto, som är ett helt nytt superformat i Sverige. Och Leif Loket Olsson säger: ja, jag kan göra det för dig om du vill. Men det beror helt på vad du betalar. Gert säger till Leif Loket Olsson: du får 50 öre per såld lott som vi säljer. Så Leif Loket Olsson frågade Gert Eklund: jag får 50 öre per lott. Om vi säljer 10 000 lotter i Göteborg så är det 5 000 kronor i veckan. Om vi säljer 20 000 lotter så är det 10 000 i veckan. Vilket är då 40 000 i månaden. Vilket är orimligt mycket. Vi kommer inte sälja. Alltså, säg så här. Vi kommer inte sälja 40 000 lotter i veckan. Gert Eklund. Är vi överens om det? Gert blir uppretad och säger: okej, Leif Loket Olsson. Det här är den bästa jävla dealen du kan få. Och Leif Loket Olsson säger: nej, jag vill ha mer än 50 öre per lott. Och då säger Gert att ja, men då kan du dra åt helvete, Leif Stjärt Loket Olsson. Du får 20 000. Och Leif bara: ja, jag kan ta 20 000 i månaden. Men kallar vi inte Stjärt en gång till. Så gick det till när Leif Loket Olsson gjorde sitt livs sämsta affär här i livet. Starkt. Jag är med här varje fredag då, after work. Ja, och då det är ju han, heder till Kalle ändå som gör detta.